Musiken vi hörde var av Franz Schubert. Det var den sjätte symfonin i C-dur. Hjalmar Gullberg var på 30- och 40-talen en av Sveriges mest lästa och sålda poeter. Och på lördag här i TV2 så får vi ett exempel på hans författarskap i diktcykeln Förklädd Gud till musik av Lars-Erik Larsson. I det program som vi ska få se nu får vi bland andra möta Greta Tott. Den kvinna som satt vid hans sida under hela hans svåra sjukdomstid. Sista kvällen vi satt här så hade vi spelat en Bruckner-symfoni. Och sen så ville jag spela Verdis Requiem, men då tyckte Hjalmar att vi kunde väl ta Brahms Requiem. Så det var sista vi hörde tillsammans för Brahms Requiem. Författaren Hjalmar Gullberg är död. Hans minne tecknas här av professor Carl Färman. En av de sista gånger jag träffade Hjalmar Gullberg var på hans 63-årsdag i maj i år. Han bodde som förr om somrarna före sin sjukdomstid vid sjön Yddingen nere i det sydsvenska bokskogsområdet. Näktergalens tid var inne, den sjöng i snåren mitt på dagen. Tillsammans med Greta Tott och ett par gäster gick Hjalmar Gullberg ner till sjön. Där fanns bryggan, illa skadad av de sista vintrarnas isar. Bryggan där hägen stod staty, så som han skildrat den i en av sina fågeldikter. Vi gick upp mot det vita huset, förbi jasminbuskarna. I gräset blommade ännu stellarian, bokskogens vita stjärna. Det var hit, till denna trakt, till denna mark, till detta hus och dess invånare, som Hjalmar Gullbergs tankar gick när han i sjukrummet skrev sina sena dikter. Det var här fågeln sjöng och rosen blommade. Fågelsången hade följt honom genom hans liv. Från hans första stund, så som han sagte i dikten Till en näktergal i Malmö. En majnats melodi har sprängt mitt bröst. Tid. Från det ena rummet bara gå till nästa rum. Så enkelt och så lätt. Vid din hand. Utan längtan, utan saknad, väntar jag vid icke-existensens sjö. Ingenting. Bäst så. Lika långt från finnas till som från döden ligger färjestället. Leva. Vara där du är. Det är det mirakulösa, kan man säga, i sammanhanget. Att han överhuvudtaget var i stånd att uttrycka sig under de här omständigheterna. Det visar ju också vilket ursprungligt språk som dikten var för honom. Att han trots alla hämningar för övrigt och trots alla vedervärdigheter under sjukdomstiden kunde producera de här dikterna som ju inte alls bär några tecken annars av sjukdom eller på något sätt minskad intensitet, minskad kraft. Utan som har hela lyrikens spel inom sig. När Hjalmar Gullberg skriver sina sista dikter är han svårt sjuk.
förlamad i en andningssjukdom som långa tider binder honom vid respirator. Det är tack vare Greta Tott, hans livskamrat sedan ett tiotal år tillbaka, som denna, den tionde och sista diktsamlingen, Ögonläppar, kan bli till. Greta fick det första exemplaret till att somna vid på Örngårdssvaret. Varför? Vilken fråga? Här är svaret. Av miljoner böcker som blev skrivna och på skilda tungor återgivna eller av kritiken sönderrivna är dock ingen enda din så mycket din som den som kom idag från trycket. Den är skrinet var i du är smycket. Två år senare är han tillfälligt bättre. Så pass frisk att han kan lämna sjukhuset. Och på Greta Tots änkesäte, det vita slottet i den skånska bokskogen vid Bökeberg, tillbringar Hjalmar Gullberg sin sista sommar. Han skrev bara när han var inspirerad och hade han hade kommit i en period kort innan han kom till Södersjukhuset i Stockholm. Så han hade skrivit ett par tidigare. Sen är de andra skrivna på sjukhuset medan han ibland inte kunde skriva. Men då hade han dem kvar i huvudet till dagen därpå när han kunde skriva. Ibland var han så pass förlamad så att han inte ens kunde skriva. Och ibland var det som man nästan inte kunde se vad det stod för någonting. När jag skriver till dig, läs då ord för ord högt så att jag kan rätta i efterhand och det hela inte blir en obegriplighet. Men ofta svårt att ändra på rätt ställe. Det var minnen som inspirerade honom. Rätt mycket. Hur gick det till rent konkret? Du satt vid hans sida hela tiden och skrev av från de här lapparna som han hade skrivit nej, på. Nej, de fick jag med hem. Han skrev vad han kunde och så fick jag dem med hem och så skulle jag skriva av dem på maskin och ha dem ordentligt samlade. Nästa dag du kom då? Ja, visa vad jag hade gjort. Ibland sa du att det var svårt att läsa vad det stod. Ja, visst. För att han hade ingen kraft i armen. Så att det blev mycket, mycket, mycket otydligt. Hände det att du skrev av fel någon nej, gång? Nej, det är ju... jag läste ju och så fick han ju ändra lite grann på skriften om jag inte kunde se vad det stod. Så pass mycket kunde ni prata med varandra? Ja, han skrev och jag talade. Du är det enda. Förlåt min oro. Det finns bara du. Det var långa tider det var så att han inte kunde tala alls. Och han var inte så road av besök. På något sätt så tyckte han det var lite förnedrande att inte kunna säga ett ord. Som ordband sirligt utgår med sentenser på gamla målningar ur lammets mun.
utsmyckning av en lånad text, så glänser ett monogram av stjärnor i en brunn. Ord ur en mun som inte själv kan tala. En konst som mer är vädjan och dekor än konst är vad jag bjuder. De verbala resterna av en bildprakt som förgår. Redan i början av 30-talet slår Hjalmar Gullberg igenom och blir snabbt en av landets mest lästa poeter. Det är hans tredje diktsamling, Andliga övningar, och den fjärde, Kärlek i 20:e seklet, som ger honom hans stora publik. Jag menar att han fick den i början på 30-talet med de två diktsamlingarna efter varandra. Och Andliga övningar var nog, om man nu ska tala om genombrott, så var det nog egentligen hans första genombrott. Och sedan då Kärlek i 20:e seklet. Ja, som kom i tät följd och som nog hade en ännu större publik. Och det är den genom tomsättningar bland annat som har kanske överlevt genom åren. Också i mera i ett allmänt medvetande. Och det begynnande 40-talet var ju Hjalmar Gullbergs stora decennium. Det var då han nådde ut till en bred publik med diktsamlingar som Kärlek i 20:e seklet och Beredskapslyriken i Fem kornbröd och Två fiskar. Han var ju en av de mest lästa och också mest sålda författarna under slutande 30-tal och begynnande 40-tal. Vad beror det egentligen på? Vad var det som var nytt med hans diktning? Ja, han hade väl en förmåga att knyta an till traditionen. Så läsaren på ett eller annat sätt kände igen sig. Kände sig hemma i, ska vi säga, svensk lyrisk tradition. Och ändå var så väldigt tidstypisk. Att fånga upp stämningar och tongångar som slog an i 30-talsmiljön och under beredskapstiden på 40-talet.
är det första ordet som förklingar. Ett rop som hastigt dör i detta rum. Jag kommer ej ur skyn på änglavingar. Jag stiger ur din ande som låg stum. På gatan där du lekte hör jag hemma. Det var med dig jag sörjde och var glad. Jag är blott ekot av din egen stämma. Jag är prologen, född i denna stad. Mot verkligheten finns ett hemligt vapen. Din vardag kan bli fylld av syn och sång, fast denna stad är styrd av köpenskapen och grå fabriker sänder rök mot skyn. Stjärnhimlen låser upp sin silverdosa. Briljanter speglas i en tyst kanal. Och denna stad som helst vill tala prosa är älskad högt av vårens nektergal. Då när du såg honom första gången 1944, då var han mycket känd, mycket etablerad. Ja, men jag beundrade ju den här författaren alldeles oerhört. Men jag blev lite besviken när jag såg honom. Och sen när han läste sin prolog, han mästade ju fram det, tyckte jag. Jag trodde ju att han hade något talfel som han hade övervunnit. Men det var bara som, jag tycker författare ibland läser sina egna dikter lite för högtidligt. Tyckte du det hela tiden sen? Nej, sen tyckte jag att det blev bättre och bättre. Och jag tycker nog att de sista dikterna han läste in som var ögonläppar, tycker jag nästan det var de bästa. Och då hade han lite bråttom när han läste dem. Det var på Kungsgatan 8 som vanligt. Då hade han lite bråttom. Att han förlorar ju rösten om han höll på för länge sedan han hade fått den här sjukdomen. Och den fågel. Och den fågel som vi hörde i vår skog och som vi hör. Vem kan säga om han dog eller lever och dör i en annan skog än vår? Och om det är i hemlighet en annan i år? Vem kan säga? Vem vet? Och om rosen är densamma eller vi såg en ros som en gång var en ros? Och vem vill säga förbi till en ros, till en sång? Och vi glömmer en ros för en ny. Och vem säger till vem vi med ros? Och sången ska fly när vi glöms, finns ett hem. Finns det någon som du tycker mer om än de andra dikterna? Det är nu och den fågel som vi hörde i vår skog. Det tycker jag nog. Jag tycker den säger den längtan Hjalmar hade efter att komma hit igen. Och lite grann uttrycker hur svårt det var att ligga där på sjukhuset. För det var verkligen svårt. Evakuerad skönhet strålar ur tomma gemak för ögat som blundar och minns. Mistlurens ton har följt mig genom livet. Hur jag än byter ort och armbandsur når dimman mig och jag ser tecknet skrivet
Mistlurens torn var stadens signatur. När hästspårvagnen tystnat och fabriken var stängd, jag liten själv och sekligt ungt, fortsatte och förstärktes havsmusiken entonigt och blev nattens orgelpunkt. Cassandra-rop, ett värn mot undergången, för skepp som sökte hamn och skepp som for. O självupprepning, underlag för sången, mistlurens ton ur dimman där jag bor. ...1898 års födelsebok för Sankt Petri församling i Malmö. Maj den 30. Hjalmar Robert, oäkta. Okänd moder. Fosterföräldrar, järnvägsarbetare Bengt Gullberg och hans hustru Elsa. De biologiska föräldrarna levde i en miljö där det inte utan vidare kunde accepteras att man födde ett barn utanför äktenskapet. Pappan Robert Brand var ju en man i affärskarriären och förestod en filial till ett stort företag i Malmö. Och modern var anställd på samma företag som hans sekreterare. Hon födde honom i löndom. Hon tog kontakt med en barnmorska som sen tog kontakt med fru Gullberg och frågade om hon hade möjlighet att för en kortare period ta hand om ett nyfött barn som inte kunde få vara hos sina föräldrar. Fru Karna Johansson, barnmorska, har berättat. Någon gång på våren 1898 fick jag besök av en ung dam som uppgav sig heta Hilda Jonsson och som ville förhöra sig angående möjligheten att under väntad förlossning erhålla rum och vård hos mig. Hon återkom därefter en dag i slutet på maj månad samma år. Och på morgonen därefter, den 30 maj, födde hon ett gossebarn. Efter födseln meddelade hon mig att en person vid namn Robert Brand vore fadern till barnet samt bad mig sända bud efter bemälde Brand. Fram på förmiddagen ringde det på tamburklockan. Jag gick ut och öppnade. I trappan stod en mansperson som på min fråga uppgav sig vara Robert Brand och meddelade att han fått bud att komma dit samt tillade: jag är far till gossen som är född.
Jag möter vänner i så många länder. Men varför blir man ensam under skyn? Jag älskar det som flyr ur våra händer. Jag älskar det som doldes för vår syn. Här ligger jag en fånge mellan lakan och lyssnar i en mörklagd paviljong. Jag älskar mörkret och jag älskar vakan. Jag älskar tystnaden som blir till sång. I sjukhusparken hänger månens lykta. Det glittrar genom rullgardinens dok. Nu lyssnar alla sorgsna och betryckta till höga visan ur naturens bok. Den störste sångaren på denna jorden har kommit för att skingra våra kval. Jag hör musik och letar efter orden. Sjung näktergal, min hemstads näktergal. Från vilket paradis är stämman lånad, som tränger in i rummet där jag bor. Så sjöng du när jag föddes i din månad, för en förtvivlad kvinna som blev mor. En majnatt hände det som ingen visste. Vår stora hemlighet kom ingen åt. Den som försökte spåra oss tog miste. I toner dränkte du min första gråt. Dig vill jag in till döden efterlikna. O sångare som vägrar att bli sedd. De sökte fånga dig och står besvikna. På villospår blev jägarskaren ledd. Dig känner ingen. Ingen utom träden har sett om du är vacker eller ful. Snart hörs i toppen trastens sommarkväden. Då tiger du som sjöng i låga skjul. Lär mig att inför världen vara liten. Vad gör det att jag vandrar mot min höst? Att jag blir ensam, grå och väderbiten. En majnats melodi har sprängt mitt bröst. O näktergal, jag var en gång din like. Nu är jag åter stum och sjunker matt tillbaka i det anonymas rik. Det skulle vara lätt att dö i natt. Han talade överhuvudtaget mycket lite om sin ungdom och sin barndom. Det var mycket lite. Det är ju, han talade om var att när han var omkring 8 år så upptäckte han att och förstod att det där paret som kom och hälsade på var hans riktiga föräldrar och att det gamla paret han bodde hos, det var fosterföräldrar. Men fram till dess hade han alltså trott att han bodde hos sina... Ja, det, är man 7-8 år så fattar man, räknar man väl inte med annat än att det är föräldrar man är hos och tänker inte på hur de sa om de är 50 år eller de är 30. Hjalmar Gullberg växte upp på Södra Förstadsgatan i Malmö hos sina fosterföräldrar Bengt och Elsa Gullberg och sin fostersyster Elisabeth. Hans biologiska föräldrar, Robert Brand och Hilda Jonsson, gifte sig när han var 2 år gammal, men de erkände aldrig pojken som sin son. Deras äktenskap blev barnlöst. I Malmös merkantila centrum, mitt på Gustav Adolfs torg, hade de sitt hem och härifrån gjorde de ibland besök i det enkla fosterhemmet bara ett par kvarter därifrån. En fin tant och farbror som i hemlighet sörjde för att deras son skulle ha råd att gå i skola och spela fiol. På Södra Förstadsgatan i det kvarter där Hjalmar Gullberg växte upp så var han en undantagsfigur. Det var inte många av de barnen som fick gå i gymnasiet på Malmö latinskola. Det var inte många som fick gå och lära sig spela fiol. Den
lille spänslige Hjalmar Gullberg med fiolådan i handen var nog en lite udda syn på Södra Förstadsgatan. För att jag inte var som andra, för att mitt hem var inte här, kunde jag i min kvällsbön klandra den Gud som haver barnen kär. Jag visste vad man inte visste. Jag visste förrän jag blev stor att jag om pappas säd gått miste och mamma aldrig varit mor. Någonting drog mig ut i kvällen. Lust efter vad och flykt från vad. Hemlängtan till förbjudna ställen. De andras fönster i en stad. I gasljus utan rullgardiner såg jag hur de förströdde sig. Och greps av hat mot det som skiner och hat mot de som födde mig. Jag smög mig in i deras trappa. Ett barnporträtt av husets värld. Så rusade jag hem till pappa. Men teg om blodets tiggarfärd. Än skyr jag hos mig anletsdragen för att jag inte deras fått. Som gav mig från den första dagen en kärlek som är utan mått. Elsa Gullbergs omtanke och kamp för sin fostersons rättigheter leder till att han 1927 får ärva sina biologiska föräldrars förmögenhet. Bland annat deras sommarställe i Falsterbo, där han som liten hälsat på farbror Robert och tant Hilda. Under flera decennier blir Falsterbo det rastställe där han också samlar sina vänner omkring sig, inte minst från Lund. Det var de 20 sista åren av hans liv som jag kände honom. Träffade honom i Falsterbo på början av 40-talet. Och gick en gång, som jag minns så väl, längs stranden i Falsterbo. När han just talade om alla de tusentals fåglar som då lyfte över havsbrynet. Det var på något vis den riktiga omgivningen för en poet som ju också i hög grad var fåglarnas diktare. I Falsterbo var det ju framförallt havet. Och det är ju ett brus av stora vatten som går genom hans tidiga poesi, inte minst havets visa. Med havets visa jag för troken, berget och skogen och andra prisa. Men havets visor alltså i de första diktsamlingarna. Och sen insjölandskapet och bokskogen i den sena poesin. Och det vet jag också hur väl han kände bokskogslandskapet. Han kunde gå de vägarna som man behöver gå där nere för att aldrig träffa på egentligen en landsväg, utan bara gå i ett skogslandskap hela tiden. Och det var en säkert ett nöje för honom också att se rådjuren och djurlivet i detta
insjölandskap, detta bokskogslandskap som han på något vis identifierade sig med i den sena diktningen. Väldigt mycket av detta kommer ju igen i hans sista diktsamling Ögonläppar. Att han ser naturen och de olika landskapen. Ja, där kommer det igen som minnesbilder. Minnesbilder både från djup från de tidiga Malmöåren och ifrån Falsterbonäset och ifrån bokskogen. Allt detta är samlat ihop i den sista diktsamlingen Ögonläppar. Jag bor vid ett rastställe, långsmalt, havsomflutet. En utsträckt hand av vildros och susande gräs som öppnar eller knyter sig. Här är slutet på kartan över landet, ett yttersta näs. Ett rastställe också för människan att bada och bo vid, men anlagt för högre bruk än så. Ty över mitt huvud är byggd en autostrada, en resväg till södern, den äldsta i det blå. Det höstliga fågelsträckens väg, om våren, den eviga återkomstens. Nedåt vänd är rastellets båge som rör vid rosensnåren av häger och kungsfågel i en urtid spänd. En strandremsa bara med det låga gräset som fåglarna valde på sin pilgrimsgång. Jag bor under vägen som går till paradiset. O, leva i ett vingbrus och dö i en sång. Om konstnärsdrömmarna kom i ungdomen så var det i form av drömmar om att bli musiker eller rent av kompositör. Och det finns också bevarat ett ganska märkligt material från gymnasietiden eller strax efter han hade tagit studenten.
då han började att skriva små melodier till texter, små romansmelodier. Den unge Hjalmar Gullbergs konstnärsdrömmar söker sig i slutet av 10-talet olika vägar. I sin dagbok skriver han: Augusti 1919. Ett enda feberrus. Det är mig som om jag sovit i 21 år och först nu vaknat. Nu vet jag det. Nu känner jag det. Jag vill, jag måste bli skald. Och jag är trött efter allt. Jag måste göra något. Jag ska skriva dagbok. Det har jag aldrig gjort förr. När jag blir 50 år och sitter som välbärgad läroverksadjunkt i Luleå eller Vilhelmina ska jag läsa den. Det ska bli roligt. Kanske. Ifall jag får något att skriva i den. När Gullberg vid 50 års ålder läser sin ungdomsdagbok är han sedan många år en av de 18 i Svenska akademin och chef för radioteatern. Han är hedersdoktor i Lund, har 7 diktsamlingar bakom sig och ett stort antal översättningar, inte minst från grekiskan. Men som poet är han tyst sedan en tid tillbaka. Först i början av 50-talet återkommer han som diktare, nu med ett nytt formspråk. Han är inte heller längre en ensamstående, bildad herre. Han har träffat Greta Tott och mött den skånska bokskogen vid Bökeberg. Han vill absolut inte gifta sig, så det skulle jag räkna med från början, att något giftermål skulle inte bli. Och det beror mycket på det här att mamman så att säga svek honom. Men ni växlade ringar i alla fall? Det gjorde vi i Grekland. Det gjorde ni? Ja, strax innan vi åkte till Grekland så stack vi inom till juvelerare i Biblioteksgatan och beställde ett par ringar och bara att de skulle ha datum och namn i och kom vi tillbaka om en timme och hämtade dem. Och det gjorde vi, så åkte vi hem till Bergsgården och talade om för Hjalmars husföreståndarinna att nu hade vi förlovat oss. Och så drack vi ett glas champagne ihop med henne. Och sen sa Hjalmar, sen kan vi annonsera i Athens Allehanda när vi kommer till Grekland. Gjorde ni det? Nej, också? Det var bara skoj. Var det viktigt för honom och för dig att ni var ringförlovade? Jag tror att jag nästan betyder mer för Hjalmar än för mig. För jag tycker att vi hade ju bott samman då några år. Det var gjorde mig detsamma om jag hade en ring som det stod Hjalmar i eller ej. Men det var ovanligt på den tiden ändå. Ovanligt? Ja. Det var högst opassande. Jag var inte med på något i Nobelsammanhang på alla de år vi levde tillhopa. Jag existerade överhuvudtaget inte på något sådant. Trots att ni då var trolovade med ring. Ja, men vi var ju samboende. Det var man inte då. Det var oanständigt.
Det står i, om vi ska gå tillbaka till diktsamlingen, Ögonläppar. Varför heter den Ögonläppar? Ja, säg det. Det är en dikt som heter Ögonläppar i den. Ja, men det är inte den första dikten. Nej, men det är väl den är tillägnad mig. Det är dina ögon? Ja, visst. Det är mina ögon och mina läppar. Ögon som skådade. Stora av undran och innerliga. Tårar att samla. Kyssar att förlora. Läppar som vet och kan tiga. Många av dikterna i Ögonläppar utspelar sig här. På Bökebergslätt. En del av dem gör det. Där i Midsommarbökeberg. Och det stod i brevet. Några andra. Det stod i brevet från det vita huset. Ja. Det är detta vita huset det. Ja, det är det. Och det var ett brev jag hade fått från min syster som var här med mamma. Den sommaren vi inte kunde vara här. Och hon klagade bara över hur det här sprang hundar och skällde i parken. Och man hörde barnskrik ifrån de som bodde intill. Och jag blev lite upprättad över det här brevet jag hade med till Hjalmar och läste det på sjukhuset. Så vi som längtar så bara komma ner och göra detsamma om det hundar som springer eller vad det är. Jag och Hjalmar höll med mig om det. Så var det söndag nästa dag och då var Hjalmar så pass bra att han var uppe och gick. Och då kom han och mötte mig i korridoren. Jag hade ett brev i handen på vilket det stod, ett kuvert i handen på vilket det stod söndagsbrev till Greta. Och det var denna dikten. Det stod i brevet från det vita huset om skogen ingenting och fågelsträcken. Och ingenting om dagrarna och ljuset. Och sjön med svanen som heraldiskt tecken. Som dolde brevet från det vita huset. Att allt var inte som det borde vara. Vår rapportör är ingen dam som snålar. På ord när hon ska skildra och förklara. Men den detalj som tydligast hon målar. Är negativ. Det uteblivna bara. Att inga rådjur visar sig bland snåren. Här i mitt sjukrum är det annorlunda. Du kommer och med dig i korridoren vår skog och jag behöver endast blunda. För att se rådjur visa sig bland snåren. Var du är hos mig är det vita huset som var ditt hem och blev i solnedgången innan jag låg med ansiktet i gruset mitt hem och några somrars hem för sången till dig och skogen och det vita huset. Det var en väldigt plågsam sjukdom han hade, sa du. Mycket. Han låg i respirator. Och det innebar att de trycker på bröstet för att få slemmet ur lungorna. Han kunde inte andas utan de här tabletterna som hade och med trycket av respiratorn.
och så trycker de så att slemmet lossnar och sen sugs det upp med en tung slang. Sen kunde han ju inte äta, för musklerna i käken var ju också förslappade. Så all mat fick han i en sån som gick genom näsan. Men trots detta så kunde han alltså förmedla de här dikterna? Ja visst. Så han var i en inspirationsperiod och då tror jag ingenting han kunde hinna. Du skog, när blåser majvind i din höst, så litet i det torra lövens matta som inger tröst, och ändå nog som tröst. En gud är sömnig, måste övernatta, innan han kommer till sin helgedom. Som flickan bär den gyllne medaljongen på barmen, om den öppnas är den tom. Men bilden är på väg och fågelsången. Det är nog riktigt att den sista diktsamlingen så att säga står isolerad på ett märkligt sätt i Hjalmar Gullbergs produktion. Den tillkom ju under så ytterst märkliga och svåra omständigheter. Och det var väl egentligen ingen som trodde, kanske minst av alla Hjalmar Gullberg själv, att han någonsin skulle kunna skriva dikt som han en gång hade gjort. Men under sjukdomsperioden så flöt minnen och melodier upp i hans medvetande som kunde bli till dikt. Och själva sjukdomssituationen gav honom en inre värld som han kände att han kunde omsätta i ett direkt naket uttryck för vad han djupast kände och upplevde, inte minst av kärlek och av dödens närhet. Krigare på ängen stupad, som aldrig multnar bort, sjunker jag i fördjupad sömn med min kohort. Upprätta bar vid tempelfrisen den gudomlige skulptörens trofé. Bilderna och devisen som folket skulle se. Liggande pelare styckad som ingenting lyfter och bär. Ur mänsklig betraktelse förolyckad, men för ödlor och rosor kär. Och ni tyder och kommer till korta, siktar på mig, träffar bredvid, gripbar och obefintlig, borta och här. Jag har funnit min frid. Så blev han så pass bra att vi kom hem och han kunde vara hemma. Och så gjorde vi en liten biltur, bland annat körde vi till Flen och vi var och tittade på kyrkan i Härkeberga och sådant. För att se om han orkade med en biltur. Och så körde vi ner här. Mm. Skrev han några dikter då? Nej. Så hade han väldigt svårt att läsa. Han blev trött i ögonen. Så att jag läste högt för honom. Och hittade på allt möjligt för att tiden skulle gå. Jag läste hela Krig och fred till exempel.
Lyssnade ni på musik också? Vi lyssnade mycket på musik. Mm. Och spelade mycket grammofon. Vad var det ni spelade? Ja, det var mest symfonier. Det var Brahms och Bruckner, Tchaikovsky. Jag åker upp och det var lite av varje. Och jag vet inte om jag har talat om sista kvällen vi satt här, så hade vi spelat en Bruckner-symfoni och sen så ville jag spela Verdis Requiem, men då sökte Hjalmar att vi kunde väl ta Brahms Requiem. Så det var sista vi hörde tillsammans var Brahms Requiem. Sen nästa morgon så kom han och bad att jag skulle krossa hans tabletter, han skulle ha dem. För nu var det slut, nu skulle han gå ner i sjön. Hade ni pratat mycket om döden? Vi hade talat mycket om det. Och jag fick ett brev som han skrev i början av januari. Där han talar om att nu vill han inte i respirator mer. Och vi har talat om det många gånger. Så att vi var helt överens om att det skulle, respirator skulle han inte mer. Så ni tog farväl av varandra? Ja, vi tog farväl av varandra och han sa att han hade lagt ett brev till mig inne i sovrummet. Och så kom vi överens om att jag skulle gå ner efter 20 minuter. Om han inte hade klarat det så skulle han inte sitta ensam där nere. Men han hade klarat det så jag såg bara nacken av honom. När jag kom ner där så gick jag ju genast hem. Igen och ringde till läkaren i Svedala och brevet som han hade skrivit till mig, det slutade med det finns en sjö och sådana punkter, den finns en sjö och sedan aldrig mer. Bara de riktiga orden, orden med krona och fågelsång, har en skugga som träden. Svalkande skugga att sluta ögonen i, medan kronan sjunger de riktiga orden.